bergen för att plocka lite blåbär. Vad är du? Jag håller majsen. Vad är du, majsen? Hon biter på grejer. Är det? Är det mer blåbär där borta? Titta. Nu är det snart en blåbärspaj. Ja. Det är redan en blåbärspaj. Mm. Det är roligare att plocka en sån här liten skål. För då ser man att det blir fullt snabbt. Ja, det blir det. Och så får man tömma den i början. Ja, och sen plockar man igen och då. Var det större blåbär här? Ja, den virkar större faktiskt. Mycket mer, lite mer och större. Mm. Se på blåbär. Så pass har vi fått. Jag måste tänka, det är vecka 30. Fyra veckor. Fyra veckor. Ser du fram emot att börja ettan? Lite. Det är väl jättespännande. Kommer du också få läsläxor och kanske någon matteläxa? Och jag kommer få en dator. Mm-hmm. I fyra. Ja. Mm, det blir mycket nytt för er båda två. Mm. Tänk om alla var så här stora när vi plockar dem. Tänk om alla var så här. Då skulle det gå jättefort att plocka. Och kolla här då. Vad glad man blir när man hittar så stora blåbär. Vill du åka Helix med mig? När vi ska till Liseberg? Mm. Ja, jag kan bli med på den. Kommer vi filma då? Ja, vi kanske kan sätta oss. Sitter vi längst fram kan vi filma. För då filmar vi ingen annan. Så då kan vi sätta den på magen på dig. Mm. Känns det som att du kommer att våga åka alla de här? Ja. Berg- och dalbanorna? Jag kommer. Nej, jag har varit med det där, men... Jag kommer våga åka. Är det där? Känner vi oss nöjda? Har vi tillräckligt? Ja. Tror du det håller? Jag tror det också. Om inte Hilde äter upp alla våra blåbär. Ja, det var det då. Oj. Mm. Vad säger du? Ut med tungan. Blåbärskal. Ja. Får vi en halv hink där kanske? Ja. Du kan inte säga att du inte har ätit blåbär i alla fall. Jo. Men där, när man köper för affären, då vill man inte blåa. Det är som amerikanska stort sett. De är vita in. Mm. Ja. Är det dragkamp? Kom igen då, heja Grete. Kom igen då, kom igen då, kom igen då. Grete drar åt ett håll och Majsan drar åt andra hållet. Vem vinner? Kom igen. Hej, min mage. Kom igen då. Dra, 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 dra. Åh. Jag kommer igen. Jag kan gå på det. Hon ska verkligen åt andra hållet. Hörru, Grete vill åt andra hållet. Kom nu. Hon har hittat något här. Vad är det du ska kika på? Vad är det? Nej, usch, det är bajs. Det är bajs. Det var grävlingbajs. Nej, usch, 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 usch. Kom, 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 kom. Men kan inte vi typ lägga kurajuma? Jo. I skogen. Ska vi lägga kurajuma i skogen? Jag måste gömma mig någon vuxen då. Man behöver inte gömma sig så långt bort. Man kan inte gömma sig. Det här är en massa bra gömställen. Bakom stenar och bakom granar. Och granarna var inte så tjocka att man kanske syns igenom. Men vi kan köra runt det här området. Kan du och jag börja leta? Ska du och jag räkna? Och så gömmer sig pappa och Hilde då? Tillsammans. Mm. Hur skulle vi börja? Hilde och
pappa ska leta sig tillsammans. Och jag och mamma ska leta. Okej. Okay. Håller vi så här. Är ni med? Ett, två, tre. Vi räknar till 50. En, två, tre. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Nu kommer vi. Nu får man inte flytta på sig då. Hilde hittad. Jag tänkte ni hittade, då såg inte jag. Mamma, jag klättrade upp. Jag såg inte. Ja, titta, pappa sitter i toppen. Nej, jag skojar. Nej, men fy. Nej, men det får man ju inte. Nej, det får man inte göra. Var tror du pappa har gått? Han har inte hunnit så långt. Han har inte gått hit. Tror du att han ser oss nu? Tror du att han kikar bakom någon sten? Ja, jag tror. Nej, jag tror att han har gått åt andra hållet. Kom. Ja, jag tror också det. Du kollar på mig. Nej. Åh, här var det blåbär. Va? Passa på att äta lite medan vi letar. Åh, här är blåbär. Tommy, kan du vissla? Okej, okay, här. Jag åker ett annat håll. Vet du? Vi är åt fel håll i alla fall. Här borta var det kallt. Han visslar igen. Vissla inte mer. Eller är det Hilde som visslar? Ja, det är. Men han är någonstans åt det här hållet. Han kanske har gömt sig i bilen. Ja! Det hade han! En gång till. Vilken luring. En gång till. Nu är mamma och jag som gömmer oss. Jag kan räkna. Okej, jag gömmer mig med mamma. Är det någon av er som vill ha med kameran? Jag vill ha med kameran. Jag vill se om man stänger dörren och står och bankar till den. Och tror pappa att vi är med gömmer sig. Ja, då kör vi. Det blev ju mycket blåbär ändå. Ja, har du så här mycket blåbär. Ja. Men inte jättemycket. Tycker du inte? Det var så små som de här var. Ja, jo, men jag är jättenöjd. Hur mycket var det här stod den? Då. Mm. Men du, nu spår vi dem där. Jag tror det är så här. Hur många sådana här tror ni det är? Hur många sådana här tror du det är? Det här är 1 kilo. Hur många? 1,2 kilo. Hur många? Hur många blåbär? Ja, det är svårt. Jag tror det är typ 1000. 3300. Är mer än det. Hur ser på det? Det är 10 000. Nu tänkte jag baka en blåbärspaj till fikat i eftermiddag. Kvällsdopp. Kvällsdopp. Kan vi bada med taket? Ja, vi badar med taket på. Det är nästan som ett litet växthus. Hallå.
Nu kommer vi! Ja! Oh my god! Är det varmt? Blåbärspaj idag. Det blev två. En bränd och en hel. Ja. Det är ju så typiskt mig. Jag glömde bort den första i ugnen så den blev bränd. Så vi fick baka en ny. Och då blev klockan så mycket så vi har inte hunnit smaka på den än. Så det får bli lördagsfika imorgon. Jag kanske får en kram faktiskt. Jag med, jag har stått så långt det. Nu kan jag få kanten. Ska ni göra ett ska ni göra ett snyggt avslutande hopp här då? Okej. Okay. Men då får vi hej då. Hej då. Ha det bra. Vi ses snart igen. Hej då. Och så får ni göra ett snyggt hopp då. Okay. En boll. Och